Välkommen till Trafikkalenderns informationsfilm om aktiviteten Gå och cykla till skolan som vänder sig till elever och personal i årskurserna F-6. Förra året blev ett rekordår för Gå och cykla med runt 55 000 anmälda. Vår förhoppning är att ännu fler vill haka på i år. Trafikkalenderns läromedel, inklusive alla månadsaktiviteter, är helt kostnadsfritt för skolan. Detta tack vare ett nära samarbete med engagerade kommuner, företag och organisationer. Ett stort tack till er! En av målsättningarna med Gå och cykla är att minska biltrafiken vid skolor och därmed också minska risken för trafikolyckor med barn inblandade. Det kan vi göra om fler elever tar sig till och från skolan genom att till exempel gå eller cykla. Att åka kollektivt är också ett bra sätt att få ner trängseln i trafiken vid skolorna. Att ta sig till och från skolan på ett aktivt sätt eller att åka tillsammans med andra är också bra för miljön och hälsan. Förutsättningarna för att ställa bilen kan ju variera. En del har inget annat rimligt alternativ än att bli skjutsade med bil till skolan. Men om så många som möjligt försöker dra sitt strå till stacken så tror vi att slutresultatet bara kan bli till det bättre. Elever som behöver bli skjutsade med bil till skolan kan också delta. Till exempel genom att gå sista biten från en avlämningsplats. Ta hjälp av föräldrar och eleverna själva och se om ni tillsammans kan hitta en lämplig sådan plats i ert närområde. Vårt motto är att alla ska kunna vara med. Och vi är övertygade om att ni själva säkert har fler lösningar som skulle kunna funka för just er. Ambitionen är att gå och cykla ska vara kul och inkluderande. Att fler ska upptäcka att man mår bra genom att röra på sig. Att fysisk aktivitet och frisk luft är en bra start på dagen och som enligt forskning också kan vara positivt för elevers lärande och prestationer i skolan. Att det finns ett tävlingsmoment och möjligheter att vinna priser i gå och cykla ska ses som en bonus. Det viktigaste är syftena och att man gör något som är nyttigt och kul tillsammans i klassen. Så här funkar det. 1. Utse en kontaktperson på skolan som ansvarar för att sprida information om aktiviteten och för att anmäla den eller de klasser som väljer att delta. Anmälan sker via gå- och cykla-sidan på trafikkalendern.se. Anmälan är öppen mellan den 2 maj och 17 oktober. I anslutning till er anmälan kommer ett bekräftelsemail med digitala informationsmaterial för lärare och föräldrar. 2. I augusti skickas resultataffischer och cykelaffischer ut till skolan. Om trycksaker inte önskas kan man välja det alternativet i samband med sin anmälan. Digitala alternativ finns att ladda ner via hemsidan. 3. Anmälda klasser deltar i utmaningen under 2 valfria veckor i september till oktober. Veckorna ska vara sammanhängande, men man kan delta under flera veckor om man vill och sedan välja ut 2 av de bästa resultatveckorna. 4. På resultataffischen redovisas poängen. Cyklade eller promenerade ger 1 poäng per färdväg. Samma gäller om man tar sig till och från skolan på ett annat aktivt sätt. Åker man kollektivt får man också 1 poäng per färdväg. Exempel. Molly blir skjutsad med bil till skolan men går hem. Hon ska då inte noteras för någon poäng i fältet till skolan men 1 poäng i fältet från skolan. Varje deltagare kan maximalt få 2 poäng per dag. Skolans eller klassens slutpoäng beräknas som genomsnittet av deltagarnas poäng. 5. När aktiviteten är klar sammanställer klassansvarig klassens totala poäng på resultataffischen och lämnar den sen till skolans kontaktperson. 6. Kontaktpersonen sammanställer resultaten och redovisar skolans totala poäng i redovisningsformuläret som finns på hemsidan. 7. Om endast 1 eller ett fåtal klasser på skolan deltar i utmaningen tävlar man i kategorin bästa klass. Ett särskilt fält för skolans bästa klass finns i redovisningsformuläret. 8. Senast den 7 november ska skolans resultat vara redovisade och den 2 december publiceras pristagarna och alla resultat.
Vill ni ha gratis reflexer och ett klassexemplar av Trafikkalenderns fina julkalender? Kombinera gärna klassens deltagande i Gå och cykla med att vara med i några av våra övriga månadsaktiviteter under hösten. Alla klasser som väljer att vara med i höstens stora teckningsaktivitet om framtidens skolväg får ett klassexemplar av Trafikkalenderns färgglada julkalender med frågor om trafiksäkerhet, miljö och hälsa bakom varje lucka. Väljer man att vara med i oktoberaktiviteten, barnens guldreflex, får alla i klassen gratis reflexer. Mer information om våra olika månadsaktiviteter och vilka övriga priser som man kan vinna finns på hemsidan. Vill er kommun bli en aktiv kommun? Det enda ni behöver göra som en aktiv kommun är att jobba för att skolorna ska delta samt att dela ut egna lokala priser. Vi tillhandahåller informationsmaterial och vidarebefordrar de lokala resultaten. Välkommen att kontakta vår medarbetare Camilla Leine för mer information. Kontaktuppgifter finns på hemsidan. Det som har sagts i den här filmen finns också att läsa på webben. Där finns också informationsmaterial att ladda ner samt faktablad och en frågesport om säker cykling plus lite annat smått och gott. Tveka inte att höra av er om ni har kompletterande frågor och funderingar. Tack för att ni har tagit er tid att titta och varmt välkomna att delta i Gå och cykla till skolan 2022.